så nära att Wayne kom ett skott. Istället bra passning till Quenneville. Vilket vackert mål! Det är Austin Wagner som står för förarbetet. Och sen är det ju en delikatess av Quenneville. Det är ju Nassim-dragningar som gör att han kommer än längre in i slottet än handledare och Oskarshamn i ledningen. Ett formidabel, utomordentligt skickligt mål efter två individuella prestationer. Först Wagner. Den passningen vaket och så tjänare. Den dragningen. En